När man ska införa ett IT-system eller göra någon typ av verksamhetsutveckling där, så börjar man ju oftast med eller man bör i alla fall börja här hos den som jobbar själv på egen hand. Och på ett eller annat sätt så gör man den här analysen av behov, någon sorts behovsanalys. Det här är det som behövs, det här är det som fattas, det här, så här kan vi förbättra verksamheten. Och det där sammanfattas oftast också i någon typ av dokument. Och sen försvinner den där verkligheten ur bilden. Och så har vi behoven. Och så som det ofta löper i ett projekt så är det, ja, nu har vi den här behovsanalysen, men okej, det där, den ska vi översätta till, nu behöver vi krav. Nu har vi kravinsamling, vi kallar det kravspec. Och då har vi transformerat det här som vi hade redan till oftast ett nytt dokument. Ofta så får det här kravdokumentet i sin tur transformeras ytterligare en gång. Och nu har vi gjort om det till specifikationer. Och det kan mycket väl vara så att även de här specifikationerna transformeras ytterligare någon gång i projektet som dokument. Och så blir de user stories eller någonting liknande här nästa skede. Och sen är det inte ovanligt att de transformeras ytterligare en gång. Och nu formulerar vi om dem som testfall. Och till slut, och här någonstans har vi byggt grejer här också, här ungefär där någonstans mellan, så har vi byggt grejer. Och sen har vi kanske någon sån här acceptanstest på slutet. Och även i de här fallen så är det nog påtagligt så att den där verkligheten som fanns där borta, den blir mer och mer fjärran. Det sker ett antal abstraktioner här. Och det är som man förlorar saker, man tappar bort grejer. Man tappar bort väsentligheter i vad det faktiska skälen var till att vi gjorde vissa val, vad det var vi skulle göra. Väldigt många IT-projekt är dokumentdrivna på det här viset. Och det är en stor illusion som vi har, att vi tror att det blir bättre ju mer vi dokumenterar det här. Det blir inte bättre. Vi avlägsnar oss mer och mer från verkligheten istället. Det finns andra sätt att driva utvecklingsprojekt på det här. Och jag vill starkt rekommendera att man istället mer och mer inriktar sig mot visuella prototyper. I det här läget, när vi sitter och granskar vad är det som behövs, vad är det som bör utvecklas, vilka behov har vi. Istället för att formulera det till någon sorts lista, behovsanalys, behovslista eller något sånt där, så gör man en enkel visuell prototyp. Där man försöker fånga de väsentliga delarna som de här till exempel behöver. Och den visuella prototypen testar vi och fortfarande testar den med de här personerna i den här miljön. Med de här användarna. Och efter det gör vi en ny prototyp. Och den testar vi också. Den här arbetssättet leder så småningom fram till en samling visuella prototyper som är ett mycket bättre underlag att lämna över till utvecklarna. Det finns detaljer i det här. Vi kan kalla det först en enkel prototyp och vi kan kalla någonting sen en wireframe och vi kanske sen har en klickbar prototyp som faktiskt så att säga, händer saker när man klickar på den också, så att säga, vi snurrar på den. Men att gradvis ta fram mer avancerade, mer detaljerade prototyper är ett betydligt säkrare sätt att se att vi faktiskt får någonting i stil med det som vi hade förutsatt. Och att testa det regelbundet i den grundmiljön. Det här är ju mycket av kärnan i en del av det när vi pratar om agila sätt och agila metoder. Det är ju ett problem med agila, särskilt när man ska upphandla i en organisation och särskilt upphandla i en
offentlig organisation när kärnan i agilen är att vi vet inte vad vi får och vet inte hur mycket det kommer att kosta. Å andra sidan är det här ju också någon sorts illusion, därför att överväldigande dokumenterad forskning har visat att även när vi försöker specificera allting förväg så vet vi inte vad vi får och vet inte hur mycket det kommer att kosta. Ungefär 40% av alla IT-projekt som initieras läggs ner utan att det blir någonting överhuvudtaget. Ungefär 20% brukar man säga levererar vad man har utlovat men till kraftigt överskridna tid och budgetar. Och ungefär 20% ytterligare levererar på tid och till budget men bara med en mindre del av så att säga, vad man det hade utlovat eller vad det som har spesat. Att ungefär senaste gången man undersökte det här i Sverige, senaste gången någon vågade undersöka det här i Sverige, vilket var 2007, så kom man fram till att 82% av IT-projekten var misslyckade. 18% levererade alltså den utlovade funktionaliteten på den utlovade tiden och budgeten. Och det är den metod som vi tror att vi ska använda. Det finns ju absolut problem med agila sätt att beställa agila sätt metoder. Precis bara för några månader sedan så kom ju Dataföreningen med ett förslag till ett standardavtal för agila utvecklingar. Jag vet inte om ni har tittat på detta. Det kommer nu flera länder. Danmark kom med ett sådant förslag till standardavtal för 2 veckor sedan tror jag bara. Nej, någon månad sedan, i januari. Så att det börjar finnas olika typer av grunder för att kunna använda mer typ av agil utveckling i organisationen. Vi har haft agila, det har drivits projekt som har kallats agila i några år kan man säga. Ibland har det ofta varit agilt till namnet mer än till gagnet. Just det här med att ha en användarnära och iterativ utveckling. Det finns en kille som heter Jeremy Spool. Hans företag heter User Interface Engineering, finns i Boston. De arbetar rätt mycket med undersökningar och analyser. De ställde sig frågan, finns det någon metod som ger lyckade projekt? Finns det någon metod där vi kan finna att den liksom generellt sett är bättre än den andra? Är Scrum generellt bättre än XP? Är XP generellt bättre än RUP? Är den metoden bättre än någon annan? Och vad de kom fram till var att nej, det finns ingen metod som generellt sett är bättre än andra. Och de kunde titta på det. De kunde hitta ett antal gemensamma drag för vad som kännetecknar goda projekt. Eller projekt som har gett lyckade resultat. Stämmer rätt så väl med andra typer av studier som man har gjort på det här området också. Av de 3 principerna som man identifierar som grundläggande. Alltså, ska vi säga, den här är den intressantaste. Vad de säger är att alla i ett utvecklingsteam, projektledare, utvecklare, rubbet, ska minst med 6 veckors intervall observera verkliga användare som då använder den tjänst eller den produkt man ska utveckla eller den konkurrent man vill. Observera verkliga användare som använder den här tjänsten under minst 2 timmar. För att man lär sig så oerhört mycket av att se de här grunderna faktiskt använda. Och att sitta bredvid den här skolassistenten och se hur gör hon egentligen när hon registrerar eleverna i databasen. Att sitta bredvid den här ekonomiassistenten och se hur gör hon egentligen när hon måste gå in i systemet för att hitta e-postadresser till de chefer som vars e-postadresser inte har registrerats så att de inte får påminnelser om att deras anställda medarbetare inte har skickat in sina tidrapporter. En person som är
aggresso innebär att man går in på 4 olika ställen, man måste skriva ner personnummer för hand på en lapp, liksom hämta på olika ställen. Man lär sig så oerhört mycket av det här. Det är en avgörande skillnad för att om man lyckas prestera en bra produkt eller en bra tjänst.